Hej på er! Det är många som har frågat vad jag har för mick och kamera och så. Jag tänkte jag ska visa lite grann. Jag har en helt ny lånehjälm som jag ska ha inför en resa här. Och då ska jag göra en lite tillfällig setup med GoPro och mikrofon. Så jag tänkte jag ska ta och passa på att göra en liten kortis här. En kortfilm och visa lite grann hur det kommer att se ut. Så häng med så ska ni få se. Den här hjälmen är en hjälm som jag har till låns bara för en tillfällig resa ner i Europa. Och den här kommer jag sen att skänka bort faktiskt. Så därav så kommer jag inte att hänga på några klisterfästen och så. Men däremot så har jag en sån här GoPro-fäste som man kan köpa i parti och minut på, ja men säg Wish och AliExpress och allt vad det nu heter. Amazon finns det också. Så man bara sätter med de här banden runt. Och så sen så, ska vi se, häng på här, det blir lite skakigt men. Där har vi, ska vi se om jag kan visa, ja det är lite dålig skärpa men där spänner man fast de här två banden. Här har jag faktiskt tagit hål i det här vindskyddet, här hakskyddet, för att föra in de här banden. Och så sen spänner man dem. Lite svårt att se, men där inne i varje fall sitter spännerna. Så det är lite vad kameran kommer att sitta fast i. Det jag filmar med är en GoPro 10 med en så kallad media mod som man sätter runt. Och varför jag använder den är ju för att då har man lite ingångar här. Ska vi se. Lite svårt att göra med en hand. Ingångar där för det nedre hålet är ju för mikrofon. Och så sen är det fäste under till ifrån själva kameran då. Och där är det ett vanligt GoPro-fäste. Och den kommer jag då att sätta sådär. Men mer om det om en liten stund. Mikrofonen som jag har, det är bland det absolut billigaste ni kan tänka er. Det finns ju massa olika märken. Det är Röde och det är, vad heter de? Purple Panda och något sånt där. Ja, jag gick in på Kjell & Company i varje fall. Köpte mig en sladd handsfree. Nu ska vi se här så jag får ordning på det hela. En sladd handsfree där när jag klippte bort själva öronplupparna och sen det som är kvar här, det är mikrofonen som är i den här fluffiga grejen. Den här fluffiga grejen, det är faktiskt svansen ifrån ett av mina barns mjukisdjur som vi klippte av. Och så sen så har jag stoppat in lilla mikrofonen ifrån sladd handsfree i. Så den får agera som puffskydd. Så det var gratis. Och jag lovar, det skedde faktiskt i samråd med sonen så att det var okej. Men vi opererade och sydde ihop rumpan. Mikrofonen den kommer jag att sätta fast med dubbelhäftande tejp. Och då kommer jag att sätta mikrofonen på något vis inne i hakpartiet, bogvisiret eller vad man ska säga. Det här är ju en fast hjälm den här så att då är det inte lika noga med, då kan jag stoppa undan kabeln på ett helt annat sätt än med min vanliga hjälm som jag har. Vanligtvis har jag en Schubert C4 och det är ju med där man kan lyfta upp korvätarhjälm och allt vad det nu heter. Så men här i varje fall så då kommer jag att ta dubbelhäftande tejp en liten bit, sätta fram till på hakpartiet och så sen så kommer jag sätta fast mikrofonen, inte rakt framför munnen för då har jag märkt att då blir det mycket att när man andas och så där så låter det som att man är som en svettig Elvis i skinnpaj ungefär. Utan man får se till att ha den lite grann vid sidan om så här så att man inte hamnar precis i när man andas. Och då blir det lite bättre ljud också. Jag har provat lite fram och tillbaka och så det här blir lite bättre faktiskt.
Nu när jag sätter fast mikrofonen så tar jag en liten titt här och vart mikrofonsladden ska in, och det blir på den här sidan då, på hjälmens högra sida. Ja, vänster blir det nu i bild här, men hjälmens högra sida i varje fall. Där är kontakten. Så då ska jag se till att sladden går på något smidigt sätt in här på sidan. Det jag tar höjd för är den här. Den kommer jag då sitta in i kameran så här. Och den behöver lite spelrum. Och den kommer jag tejpa fast här. Med vanlig isoleringstejp eller något sånt. Keep it simple. Och så sen så, sladden är ju lite för lång här. Så då tar jag och lossar på innandömet här. Ska se här om vi kan få fram. Här ser vi. Då kommer jag kunna lossa på den här. Och så kommer jag stoppa in all överflödig kabel in här. Och så sen så har jag, nu ska vi se om vi får till det här. Nej, det blir för suddigt. Men sen kommer i varje fall mikrofonen att sitta här lite grann vid sidan om då. Och lite grann som jag sa, att den kommer att sitta lite vid sidan om munnen. Vi får se om jag kan få till lite bilder på det här då. Jag tar och för igenom den här kontakten genom det här lilla hålet som jag har gjort för själva kamerafästet. Så där. Så för jag igenom nästa kontakt. Den här är en liten skarv för att få till det någonting med antalet ringar här som ska stämma. Ja, fråga inte mig. Jag har googlat och youtubat mig fram att man ska ha en sån här adapter. Så där, då fick jag igenom den. Och den här lilla tunna kabeln, det är ju till själva handsfreen. Och kontaktstycket här har jag bara tejpat med vulktejp. Så får man den så tät som möjligt och att den sitter åt. Så den här delen, den ska jag då tejpa fast här på något vis. Med lite lagom spel så att man kan sätta in den i kameran. Så där är kabeln som går in genom hakpartiet. Jag kan dra efter den där. Så där någonting. Och resten av kabeln, den kommer jag att... Här ska vi se. Resten av kabeln kommer jag att stoppa in här. Så där någonting, nu har jag lurat ihop kabeln. Och så stoppar jag in den här. Och så ser ni det här röda, det är ju någon sån här knappar där som man knäpper ihop med. Nu ska vi se. Så där. Och nu sitter ju fortfarande mikrofonen inte fast då, men då ska jag ta och fixa det med den här dubbelhäftande tejpen. Med dubbelhäftande tejp på den här så har jag satt fast den så långt som möjligt åt sidan. Den kommer att bli ganska rakt framför munnen. Men vi hoppas på det bästa. Så får vi se om det funkar. Här ser vi faktiskt de här remmarna som kamerafästet sitter i. Den högra här ska jag spänna åt lite bättre. Och det går ju som en rem runt då. Remmarna går in där. Och så ser man spännerna vidare in där sen då. Så. Nu sitter kameran lite snett där, så det får jag nog säkert åtgärda. Och se till att passa på att den inte glider åt sidan. Kanske till och med blir lite dubbelhäftande tejp
där. Vem vet, vi får se. Då är kameran på plats också. Så här kommer det att se ut. Och förhoppningsvis så får man till vinklarna på kameran också. Men där går jag... Nu ska vi se. Så där. Den här går jag att ställa lite fram och tillbaka. Så det borde lösa sig med en schysst vinkel. Så man inte bara filmar himmel eller ner i hastighetsmätaren. Den här kabeln här. Jag tror inte den behöver sättas fast med någon tejp eller någonting. Utan det blir nog bra det här faktiskt. Att jag drog den under fästet här. Och så sen så går den ju upp i in i kameran där. Eller i media mod-fästet. Ja, så här kommer det att se ut. Fästet på hjälmen. Kabeln där som gick in via hakpartiet. Och det här billiga universalfästet. Och ljudet, ja det låter väl rätt okej. När jag flåsar så kommer det säkert att låta lite grann. Men jag får väl helt enkelt försöka att låta bli det. Annars får ni ha lite tålamod med det också. Så här ser min kamera setup ut. En tillfällig. Jag har ju fastmonterat på min gula Schubert C4. Det här är bara en lånehjälm som sen ska skänkas bort. Men det tar vi i ett annat avsnitt. Det var vad jag hade att visa den här gången. Min kamerasetup. Som alltid, ta hand om varandra. Så ses vi i nästa rafflande avsnitt. Glöm inte att trycka på gilla. Kanske skriv någon liten kommentar. Vad har ni för någonting när ni filmar? Eller ställ lite frågor då, så försöker jag besvara det så gott som möjligt. Återigen, ta hand om er. Ha det gott. Hej då!